Bethesda kyrka och välkommen hit idag, söndagen före julafton. Hoppas du är lika taggad som jag. Nästa vecka så kommer David Norén predika. Det kommer bli så bra. David har förmåga att fånga alla när han predikar, så kom dit. Den 6 december är det även en kortare gudstjänst då vi sedan har en gå-runt-fest. Sista anmälan till Ulrika är idag, så glöm inte att anmäla dig. Natte, ska du med till julfesten eller? Julfesten? Men julafton är imorgon. Nej, men alltså detta är 6 januari. Jaha, en julfest är 6 januari? Ja, men det är som en gå-runt-fest, det är en gammal tradition. Ja, okej. Okay. Ja. Ja. Det är sista anmälsdagen idag. Jaha, vad innebär det då? Det är att man anordnar förrätt, huvudrätt och efterrätt. Och så går man runt och... Jaha, så att man går runt och sen får man massa mat gratis. Jag behöver inte tillaga någon mat, eller? Jo, du måste tillaga en rätt. Ska jag tillaga en maträtt? Yes. Ja. Joel, du ska få äta huvudrätt hos Nathaniel Alvén. Natta kan inte laga mat. Jag är jättehemma i köket, ska jag berätta. Så att det blir nog jättebra. Ja, ja, det är tur att Malin finns. Har jag berättat den gången när jag misslyckades göra kokkorv? Man behöver inte vara bra för att vara med här. Nej. Nu i januari så kommer vi ha extra fokus på fasta och bön. Och det är fantastiskt att vi kan få söka Gud tillsammans som församling, men också individuellt. Här kommer några datum där vi har bön tillsammans i januari. Vi vill fortsätta att påminna om att den 15 januari så kommer Sebastian Staxet med gänget och taggar upp oss inför sommarens tältmöte. Här kommer en julhälsning ifrån era missionärer i Sri Lanka. I år kommer vi att fira en annorlunda jul, en srilankesisk jul. Och det innebär ju att vi har en plastgran. Och vi ska bada i havet på julafton. Och sen planerar vi inför året som kommer. Vi har massor med spännande saker och många elever som vill gå Focus Business School. Så vi fokuserar på att utbilda lärare nu. Vi har 4 lärarträningar på gång här efter jul. Så ha en skön helg. Be gärna en bön för oss. Vi är på frontlinjen och vi stortrivs. Ha det så bra. Och idag predikar världens bästa pastor Pio. Det finns få som har ett sånt hjärta för människor som honom. Och han tillsammans med Eleanor leder vår kyrka med excellens. Så sitt med förväntan, för det kommer bli så bra. Sen vill vi passa på att önska er alla en riktigt god jul. Glöm inte att Jesus kom för att ge oss sin frid. Du är så älskad och han är på din sida. Ha en bra vecka. Hejdå! Hejdå!